Så, jag har tänkt att berätta i den här videon om mitt eget vittnesbörd, hur jag kom till tro. Till att börja med så kan jag berätta att jag är uppvuxen i en kristen familj. Både min mormor, farmor, farfar och morfar är kristna, eller var kristna. Min morfar lever inte idag, men de andra är fortfarande i livet, tack Jesus. Jag har därmed föräldrar som har väl blivit uppfostrade i en kristen familj eller sådär. Och det har präglat hur de har uppfostrat mig. De tog med mig till kyrkan när jag var liten. Jag tyckte det var roligt att gå till kyrkan, gå till söndagsskolan, få lära sig om Jesus, få lära sig om olika berättelser från Bibeln. Jag tyckte också det var roligt att få läsa barnbibeln hemma och sådär. Men det var lite det som ändå min tro byggdes på. Det brukar vara så när man är liten att du tror lite på vad andra säger till dig eller sådär. Så är det ju med nästan alla femåringar. Säger du till en femåring att tomten finns så tror hon på tomten. Säger du att något annat sådär så tror de. De är ganska naiva, men det är något vackert i det också. Så jag blev uppfostrad att Gud finns. Det var inte bara som något man ska tro på, utan det var också berättelser som hängde ihop med det här. Framförallt min farmor berättade om massa mirakler som hon har varit med om, som styrkte då min tro. För att jag tyckte inte min farmor var en hycklare. Hon är fortfarande en av mina största förebilder idag. Och det betydde mycket att då hon berättar att Gud har gjort massa saker i hennes liv. Men när jag blev tonåring så börjar man ju ifrågasätta, då vill man bilda sin egen tro. Och för mig så var det fortfarande, min barnatro gjorde fortfarande att jag starkt stod upp för Jesus, tyckte jag. Alltså, det var en självklarhet att Gud finns, att Jesus dog på korset för våra synder, att jag skulle komma till himlen när jag dör, för jag tror på det. Det var typ det jag visste. Men sakta men säkert så var det ändå så att det där byggde inte på någonting mer. Jag hade ingen egen grund att bygga min tro på riktigt. Utan jag trodde det här för att jag litar på de som jag respekterar och har som förebild i mitt liv. Så det slutade med att jag kom in i ett dubbelliv kan man säga. Där på ytan visste jag hur man skulle vara som en kristen, hur man skulle prata, hur man skulle bete sig. Men jag visste också hur man döljer saker som inte är så lämpligt att man håller på med. Och jag dolde det både för min familj, jag dolde det för kompisar, jag dolde det för många eller sådär. Jag levde inte ett så stökigt liv på ytan, så, utan det var ganska polerat och fint. Om man skulle ha sett mig under tiden jag växte upp så skulle ingen tycka att jag var någon bråkstake eller någon som hamnade i trubbel eller inte skötte mig eller sådär. Jag var väl en snäll kristen pojke eller sådär. Men jag lyckades ju hålla vissa saker under ytan och till slut så fick jag en flickvän också och jag levde ett dubbelliv gentemot henne också. Jag var väldigt duktig på att ljuga och på att manipulera. De som känner mig från när jag växte upp vet att jag kunde vända en situation som egentligen var emot mig ganska enkelt till min fördel. Jag har varit duktig på att snacka och jag har kunnat prata över folk för att få min vilja igenom. Och ofta försökt få folk att tänka att de tycker samma sak som mig. Men när det gällde, så jag gjorde det där även med min flickvän. Jag började manipulera gentemot henne också. Jag till och med sa saker som jag höll på med bakom ytan, att jag tyckte att det var fruktansvärt, att hur kunde man hålla på så eller sådär. I hennes ögon var jag väl ganska perfekt. Det slutar i alla fall med att vi åker på lite kristna läger ihop, för det ska man göra för att ha en fin kristen yta. Det är trevligt och bra och man kan ha roligt där. Så jag åkte inte först och främst för att lära mig mer om Jesus eller sådär, utan först och främst var det väl lite, men det är en kul grej att göra. Men det började växa fram. Jag trodde ju mig vara väldigt passionerad för Jesus. Jag tänkte att jag verkligen tror på Jesus och följer honom. Och jag tror att hade någon frågat mig, är du villig att dö för Jesus under den här tiden? Så tror jag hade sagt ja. Men
Jag visste väl inte så jättemycket om vad det innebar egentligen. Jag läste aldrig Bibeln under min tonår. Jag kan inte komma ihåg att jag har öppnat Bibeln och läst en sida ens under hela min tonår som kristen. Jag kommer inte ihåg att jag har bett till Gud, legat i min säng eller något annat och bett till Gud. Kanske har varit man ber till maten någon gång eller ja, några andra sådana här saker. Men aldrig att det var en naturlig grej att be eller läsa Bibeln eller tänka på att om jag gjorde något fel, att oj, nu har jag gjort fel inför Gud. Det slog mig aldrig. Jag hade inget dåligt samvete när jag gjorde saker som jag visste var dåliga till och med. Men det kom till en punkt på ett sånt här kristet läger i alla fall, där vi stötte på en man som är ganska extrem när det gäller Jesus eller sådär. Han ville bara prata om Jesus. Han ville inte prata om något annat. Vi kunde försöka komma in på skola eller på något annat och han viftade bort det och var så här, men kan vi inte prata om något viktigare? Vi är väl här för Jesus. Nu har vi åkt på ett läger för att ha Jesus i fokus. Varför ska vi prata om massa annat? Och jag drogs på något sätt till det där. Jag såg upp till det så. Men jag visste inte vad som skulle hända. Utan på ytan så tänkte vi ändå att ja, men det är jättebra. Jag och min flickvän gick till honom och tänkte att han kan få be för oss och välsigna vårt förhållande. Det låter ju fint och bra. Så vi gick till honom på en bönekväll och han började profetera in i våra liv. Han profeterade att, och för den som inte har hört profetera så är det att du berättar saker som Gud ger dig kunskap om. Sådär, som ibland du inte skulle kunna ha vetat innan. Och eftersom vi bara hade pratat med honom om Jesus så visste han ingenting om oss. Så han började säga jättespecifika saker om min flickvän, så hon började gråta och kände wow, det här är Gud som talar genom den här mannen. Och det var ganska tydligt, vi båda var i ett läge, okej, det är Gud som vill förmedla något till oss genom den här mannen. Men vad han säger sen var jobbigt för mig. För att han började sen säga att ja, det finns saker som är sopade under mattan i er relation och jag får en dålig känsla här. Ordagrant sa han faktiskt, jag känner som en bajsklump i magen liksom när jag ber för er. Eller så där. Det finns någonting som inte är rätt här. Eller så. Han är rolig hur han uttrycker sig. Men jag direkt efteråt så gick vi undan. Min flickvän började fråga mig, ah, vet du vad det kan röra sig om? Och jag direkt, jag är inne i min manipulation och ljuga, att det är det som är naturligt för mig. Så jag sa, nej, jag har ingen aning. Vet inte vad det kan vara. Så. Och där så hände någonting som jag inte riktigt var beredd på, men som slog mig ganska hårt. Och det var att min flickvän började vända det mot sig själv. Hon började få skuld. Hon kände, ja, men det är säkert jag, det är jag som gör någonting fel i vår relation och sådär. Och det där slog mig ganska hårt på ett sätt som jag inte var beredd på. Och jag tänkte att nej, det går inte. Det sög ihop sig i magen på mig. Att jag kan inte lägga över det här på henne. Jag vet att det är på mig. Så jag gick undan lite grann från henne. Och så bad jag till Jesus, något i stil med att okej, det här kommer liksom inte funka om du inte hjälper mig nu. Jag får bara lämna över den här situationen till dig. För jag och min flickvän hade pratat om de sakerna som jag var nu skulle säga till henne, visste jag att hon skulle lämna mig för. Vi hade redan pratat om det. Så att jag skulle basically nu så uppmanar Jesus mig att typ göra slut, kändes det nästan så. Men på något sätt så hade jag ett hopp om att nej, men Jesus kan ta hand om det här. Så jag gick fram till min flickvän, jag gick undan där vi var lite ensamma och så berättade jag om mitt dubbelliv och specifika synder och fel som jag höll på med bakom hennes rygg och som jag hade gjort i 2 års tid. Och jag grät och hon grät och vi låg på varandra i en hög och grät och det var det jobbigaste jag gjort i mitt liv. Och tiden som följde efter var också, jag har aldrig haft så mycket ångest. Och den här ångesten kulminerade eller blev som starkast i ett specifikt tillfälle. Där min flickvän, hon såg att jag mådde så dåligt så hon drog undan mig till en enskild plats. Och där så kändes det som att knivar vreds om i mitt inre. Det kändes som att, jag vet inte, jag kunde knappt andas och jag bara grät och hulkade och hostade och
det kändes nästan som i efterhand som att någonting lämnade mig där. Det var mörker bara, den situationen. Och i den processen så var det ändå som att det hände någonting med min flickvän, för att direkt när jag hade sagt det vid första gången, att om alla synder och sådär, så sa hon direkt jag förlåter dig. Och jag tror att det var lite också, hon vet att som kristen ska man förlåta varandra. Men därefter så sa hon igen, jag förlåter dig, det är ingen fara, jag ser att du ångrar dig. Och jag tror att det var en viktig process för att på något sätt läka såren som hade nu var helt öppna. Att hon fick se att jag verkligen ångrade mig över vad jag hade gjort. Och efter den här händelsen så är det så att det här är alltså första gången i mitt liv som jag omvänder mig från synd. Det här är ett viktigt koncept i Bibeln och i kristendomen som jag aldrig hade liksom fattat eller praktiserat. Så när jag börjar omvända mig så börjar jag känna sen hur den helige ande börjar verka inom mig. Och jag bad honom om att han skulle ge mig hunger att läsa Bibeln. Jag bad honom att han skulle alltså rätta mig när jag gjorde fel. Och det var också en smärtsam process i början kan man säga. Det var många saker där jag försökte manipulera Gud också. Och det, för er som försöker det funkar inte. Det är kanske andra som känner igen sig i det där. Man tänker att ja, men jag kan hålla det här lite dolt även för Gud eller så vidare. Jag minns en sån situation när jag försökte hålla en synd dold för min flickvän. Och sen så skulle jag gå och själv profetera för någon annan. Jag skulle ge ett budskap från Gud. Och jag kände starkt, jag kände igen som hur helige ande började prata med mig. Det här var när jag hade kommit in lite i tron. Och jag delade ett budskap till en person som jag känner. Och han sa direkt bara så här, med all respekt Hugo, det här är helt fel. Du är ute och cyklar eller så där. Och direkt efter så högg det till i mig och bara bekänn din synd till Rebecka. Så det var som att helige ande där, det var ett sätt han tillrättavisade mig på. Var som att, alltså, vem tror du att du är? Ska gå och representera mig, gå och dela budskap i mitt namn och så vidare. Alltså, jag kommer inte vara bakom dig. Du kommer inte gå i min välsignelse om du håller på så där med det här livet. Så han ändrade, sakta men säkert så fick jag börja lämna de här vanorna som jag hade av lögner, av manipulation, av det här dubbellivet och börja leva i renhet och börja leva utifrån en längtan att verkligen bli lik Jesus. Och det är fortfarande där jag är idag. Jag älskar Jesus av hela mitt hjärta. Jag vet att han älskar mig, att jag är hans och att hela mitt liv går ut på att jag bara ska bli mer och mer lik honom. Att jag får vara en del av hans rike och bara sprida ut det här på jorden. Och min önskan är att så många som möjligt ska få lära känna Jesus. För det är det absolut bästa som kan hända. Det är det absolut bästa för alla människor. Och man kanske inte tror det, man kanske som jag går i en känsla av att allt är lugnt. Jag har det bra, varför behöver jag ändra på mig och så vidare. Men när man går in och faktiskt får uppleva den här förvandlingen. Det finns inget större mirakel som man kan uppleva. Så jag kommer faktiskt dela många mirakel jag har varit med om, men det här är det största miraklet jag har varit med om i mitt liv och det är den första videon som jag vill dela. Det är att Jesus tog mitt hjärta och förvandlade det och gjorde mig mer lik honom och fortsätter att göra mig mer lik honom. Det finns inget större. Jag känner mitt hjärta. Jag vet hur jag har varit tidigare. Och jag vet att det är inget större mirakel som jag varit med om än det. Att han tog och förvandlade det. Han har ändrat mina begär. Han har alltså ändrat hela mitt liv. Jag är en helt annan människa idag än jag var då. Så det är det jag ville dela.